sista djuret. Jag tänker på ett djur. Djuret jag tänker på har långa öron. Djuret jag tänker på skuttar sig fram. Djuret älskar morötter. Djuret kan man ha som husdjur. Djuret jag tänker på börjar på bokstaven K. Kan du gissa vad jag tänker på för djur? En kanin! De kan man ju ha som husdjur. Och de älskar morötter och har långa öron. Kanin börjar på bokstaven K. Undrar vad jag ska tänka på för djur nästa gång. Det här är jättekul.